Ja, alltså jag måste säga som sagt, jag tror inte att man kan skriva den där story bättre. Så vi har verkligen levererat spänningen, resultat och ja, jag tycker vi har visat hur vi är. Trisslott av mig, annars kör jag som får det. 5-0. 5 träffar. Ja. Det var för länge, det var för lätt. Får jag dra tillbaka? Nej. Vi tar dem i stå då. Men då skjuter jag 5 skott nu och kör 5 stå sen. Ja. Det har vi 5 till. Och då får du inte trisslott, annars kör jag som får det. Nej, jag tänker inte ha någonting att få. Du får ge mig trisslott, jag har ingenting att förlora. Vad är det för förhandlingar? Ja, det är mina förhandlingar. Ja, men... Nej, trisslott. Jag vann trisslott att vinna. Ingenting tror jag, okej. Okay. Jag är ju inte imponerad av henne att släppa liksom en...
en idrottare, hon är liksom världstopp. Att jag är lite idrottare och att hoppa över till liksom om de lär sig att skjuta. Jag tror att hon har ändå en bra koll på de mentala delarna och kanske kan använda dem på ett bättre sätt än någon annan som skulle börja. Men annars så är ju nybörjare som en annan nybörjare. Det här kan jag sträcka mig till. Nej. Om jag sätter 5 skott, då får jag 10 skott. Bommar jag så får du 10 anlopp. Det finns faktiskt olika. Då har vi en deal. Ja. Vilken deal alltså. Riktigt bra. Ja, alltså för hennes del gäller det också det liksom att ta de här små steg hela tiden. Och det kommer att komma några loppar, men det är kvar. Hon kan skjuta 5 bom på ett svint. Det är inga konstigheter egentligen, men hon kan skjuta fullt också idag. Om du får en trist lock och du vinner på den. Så är det mina pengar. Nej, det tycker jag. Vi kan få över 1000 spänn. Så går 20%. Jag köper inte något som heter detta. Okej, ge den trist lock. Men vill jag göra det? Det där ser jag. Har du gett en trist lock så är det min trist lock. Okej, kör. Svärt en trisslott. Jag var så jävla nervös. Ja. Ja, bra jobbat, Tina. Åh, oh, nu vet jag tycker det är så kul att skjuta sådär. Jag tycker det är så jävla kul. Grym! Då är vi nöjda. Du vet, nu kommer jag handla. Alltså, det var så bra. Jag skulle ha sett det. Jag hade en trisslott. Och vann ett trisslott. Vad är en trisslott? Ja, men han kan inte det. Skämtar du? Ja. Har du inte det i Tyskland? Jag älskar att kolla på skidskytte, för att jag vet hur det är att stå och skjuta där. Det är så många gånger som jag har suttit och kollat på skidskytte och tänkt att, eller egentligen börjat tänka lite grann typ i en stafett eller liksom i en jaktstart eller massstart att, åh men gud, nu är det ju klart, nu kommer ju den där vinna. Och sen så ställer de sig där på matta 1 och de skjuter bort sig. Herregud, vad spännande det är, sista skjutet, när man är bakom kikare. Vi vet att det här är medalj liksom, som är på spel, så det är obeskrivligt. Häftig känsla, det måste jag säga. Jag får gåshud bara berätta det. Så, välkommen! Tack! Jag är huvudtränare. Jag är ansvarig för egentligen allt om A-laget kan man säga. Jag planerar träningen, jag planerar hela året. Träningsläger, belastningsveckorna, vilaveckorna, vilodagar. Har du någonting vettigt på datorn eller ska du bara se coolt ut? Nej, jag har vettigt, men om vi titta lite tillbaka, nu har vi tränat 2,5 månader kan man säga. Mm. Jag var ju 3 i totala världsgruppen säsongen som var, och det var ju otroligt häftigt att världsgruppen för skidskyttar är ju så otroligt stort, och att vara på pallen där är någonting som jag är väldigt stolt över. Och det är klart att har jag varit det nu så vill jag ju kunna vinna totala världsgruppen. Så det är det jag jobbar för, och någon gång under min karriär vill jag göra det. Det skulle kunna hända nu, men det skulle också kunna vara några år bort. Vi blickar lite tillbaka. Mm. Vad har vi gjort hittills? Vi börjar med fysiska delen. Vad har vi gjort bra? Vad har vi utvecklat på något sätt? Nej, men jag tycker att bra start. Det känns som att jag var igång bättre än vad jag brukade i maj. Så det känns som att jag ligger liksom lite före hela tiden mot hur jag tycker att det brukar vara. Att jag var mer redo när vi började träna. Men hur var mina timmar i juni jämfört med de andra? Ja, du är 2 timmar bakom typ Oscar och 3 bakom Martin och också den där var den sponsordagen som tappat lite grann. Ja, exakt. Men det är så. Nej, alltså, jag tror inte det spelar någon roll heller, men det får inte vara varje månad. Nej, absolut inte. Absolut inte. Alltså i skidskytte har vi olika komponenter. Det första är jobben. Det är det som är närmast ögat. Jobben kan jag då justera höjd och sidled. Och det är ju bara ett hål som är runt 1,2 mm stor. Och sen har jag nästa komponent som heter kontrumma. Inne i den här kontrumman har jag ringkornet. Det är den sista ringen som är runt pricken. Så egentligen så är det 3 cirklar som är runt pricken.
Och det finns ingen förstärkning. Det är ju alltså det blotta ögat som tittar mot pricken genom tre cirklar. Det här är tillbaka till basics. Fan vad tråkigt, va? Det är inte skönt att skjuta. Det är inte att man kommer in och känner att skönt ska bli att lägga sig här. Utan kroppen skriker efter syre. De kör ju nästan allt de har hela vägen in. Och kroppen vill ju inget annat än att syre. Och då ska du lägga dig och begränsa andningen. Så det är ju det speciella också med skjutet. Om du tänker att du kör ett 400 meters lopp och så ska du ta en syretråd och träna med syre. Du ska hålla andan och göra det när du har kommit till mål. Där någonstans är det. Då kanske man börjar förstå att det är inte så himla lätt. Det blir liksom den ultimata fysiska utmaningen kombinerat med den ultimata mentala utmaningen. I den här sitter en kamera. Så kan jag se hur de rör geväret. Se vad de gör innan de skjuter och vad som händer efter att de har skjutit. Den här får Sebbe köra med dem. Nu är Sebbe. Nu är det tävling. Nu är det fan sprint på vintern. Ja, ish. Han orkar ju aldrig 10 km, det är att man vet. Det är som att se på en stor med skärmen på universitären. Man kommer från ligan på 2 bom och så får man på skärmen. Då ser man Hagge eller som Mark så där. Ja, vad ska vi göra? Man ser som Mark att alla kastar ner. Då är man att här är glada. Ska vi se glada ut eller? Ja, men ni ser väl inte det eller vadå? Jo, man kollar ju på skärmen när man åker ut från ligan. Då ser man det stå där. Då tänker man att man inte kommer i mål, för då kommer man veta att det står där. Fan, ni ska inte kolla på den här skärmen hela tiden, ni ska foka. Vad står ni där för? Har vi inte regnat nu? Filma på den här filmen istället. Då drar vi. Bra! Det var inte dumt att de här regnbyxor var bäst. Vilken är socker? Vilken är... Ja, det är det han börjar. Regnet. Åh, okej. Åh. Jag sitter ju så bra. Jag sitter här inne och tycker, kan man göra spela sällskapsspel? Man bara, ha det bra. Det är vilodag. Då tänker jag att man ska vila både liksom kropp och knopp. Ja, men ni kan få bestämma. Ni får rösta demokratiskt vad vi ska göra. Jag tänker att vi kör en uppföljningsövning innan ni skjuter. Stående, ett skott i taget, homar man så kan man börja skjuta in. Ja. Det är bra. Ja. Okej. Okay. Vi kan köra en 10 sprätt. Man har 5 sekunder på sig från att Hagge säger skjut. Man ska skjuta ett skott och så lägger de träffar som är kvar i tävlingen. Och när man homar då åker man ut. Och de som är kvar i tävlingen, de flyttar till höger. Ja, de flyttar efter, så att exakt. Vad sa du, flyttar efter? Ja, men om när du bommar på skottet, då får Anna kliva fram efter dig. Ja, du börjar där. Jag menar att du ska vara längst fram såklart. Ja, båda ställer framför dem. Vi är inte helt redo här längst borta, så att... Du tar Malte, hur går det? Ska vi skjuta, eller? Ja, just det. Får jag åka med? Nej, jag är lite släppt den. Vad säger du där nu? Sen bara, okej. Okay. Ja, du fick ju tro mig, för du vet vad vi tar det. Jag har ju alltid liksom, jag på ett sätt så här, sett upp henne, för hon var så himla bra liksom, när hon var redan så här jätteliten.
Och sen så gick ju båda gymnasium i Torsby, så då gick vi också lite grann. Och sen är det så här, framförallt liksom, nu när vi har varit med på samma lag, så när vi har kunnat träna tillsammans, man gör väldigt mycket tillsammans, som vi kanske har kommit liksom varandra närmast. Ja, nu ser vi här. Det viktigaste är inte att vinna. Det viktigaste är att delta. Blir vi riktigt osams i reporting? Ja. Under katal? Ja. Det blir riktigt dålig stämning faktiskt. Jag är här som neutral part, skulle jag säga. För mjuka upp stämningen. Ett skott. Det är från att jag säger till inom 5 sekunder. Ja. Okej. Okay. Då kommer jag starta er om 5. Ja! Stopp! Ni ser, det är gott om tid, hörni. Ja, kolla vem som är ute! Flytta mig efter! Matte? Måste alla sätta på? Nej, jag åkte inte direkt. Det var man första skottet gjorde. Till alla stora glädje här. Det är det som är så jäkla smakigt. Alla njöter, kolla Anna, har du sett inte bra? Bred upp! Jep! Aj! Malte ute. Jep! Anna ute. Jep! Skicka! Jep! Är det Joppe ute? Jep! Elvira, skjut upp dem där. Kul att ni kom på en träning. Även om det blev High Chaparral. Säpes skjutövning, jag låter ut på första stoppet. Klassiker. Jag tänker vi kan kolla lite grann. Ja. Men vad har vi missat på något sätt? Jo. Och vad har vi nu gjort innan? Jag tycker att jag är i bättre fas än vad jag trodde jag skulle vara. Ja. Nu svarar jag bättre på träningen. Så typ, för det första jag åker jag typ mer avslappnat. Liksom, så jag kan åka som förr i tiden. Ja. Och bara den biten liksom, så här, ger ganska mycket typ, så här, trygghet och avslappning. Och sen blir det som så här, att... Ja. Jag minskar ju liksom luckan till de andra, jo. Alltså hela tiden, så det blir som att, ja, vi gör ju någonting bra. Nej, men Johanna hade ju en drömstart november 20 i Kontelakt, där hon sköt ju superbra och det bara flöt på. Och efter det så har det gått lite trögare för henne och haft liksom 2 ganska tuffa säsonger. Så nu gäller det för henne att hitta tillbaka helt enkelt. Egentligen den här perioden som jag hade nu, det här året, är min första träningsperiod som jag har flyttat på obehindrat sedan juni 2020. Jag var så driven framåt att det blev liksom överträning, typ depression. Liksom. Ja, det blev väldigt tufft mentalt också och det blev det som att liksom så här, verkligen satt sig. Liksom. Jag mådde så dåligt att ångest så här, satt i min kropp att jag inte kunde röra mig. Jag var helt, helt slut och liksom låg i princip apatisk. Allting kändes som en sån himla utmaning. Det så här gällde typ att så här flytta tvätten från tvättmaskin till torktumlaren. Det är så här bara, nej, jag gör det inte idag. Jag tar det imorgon. Nu skulle jag säga att det är bra, för det är det som är så skönt. Liksom jag har en sån här dag när man bara, men det går så bra. Jag känner mig stark. Men bara väldigt viktigt nu är att vi snackar ihop oss lite. Mm. Att inte man blir som huvudet nu är så glad att du kan träna och allt blir så bra, bra, bra. Men sen blir det för mycket ändå på slutet. Jo, men det är ganska mycket kvar av läget. Den största utmaningen är alltid när det går inte bra för någon. Att vända bladet på något sätt. Att den person kommer tillbaka. Hon kommer inte vara nöjd med den här situationen på lång sikt. Hon vill mer, ha fina resultat tillbaka. Hon vill åka världscupen. Och det är vårt mål. Då börjar vi med våra möten då.
Imorgon har vi, det är en liten tidsschema bakom den här planeringen. Det där passet är öppen för bilar från 17.30 i det här fallet. Det innebär att mellan 17.15 och 17.20 vill jag att vi är på det där röda ljuset. Annars finns det risk att ni inte är genom tunnelna innan bilarna kommer. Vi startar där nere kan man säga strax innan 4. Då borde vi vara uppe strax innan 8 och det blir ungefär nästan 2 timmar. Beräkningen ska vara så att vi har fått nyss en lite lugnare tid. Jag skickar bild i gruppen, annars är det klart. Eller? Gå upp. Vilket tid vill du ha för tunneln igen då? Tunneln? Du kommer starten. 17.15, 17.20, då blir det bra. Nu är vi upp på väg mot Stallersatt längst upp i dalen. Och det är en ganska liten väg. Och då får man bara åka upp för mellan 30-45 varje timme. Och mer mellan prick och kvart över. Och i mitten av den där vägen finns en tunnel. Och jag vill inte att de aktiva möter där i tunneln när det kommer bilen. De aktiva är vid tunnlarna exakt mellan de där två kvarten. Vi har sett första avsnittet av Maktens ringar. Har du? Yeah. Martin sa att han var positivt överraskad av första avsnittet. Det kanske har varit att kolla på. Ja, men vi har ju snart kommit till att säga House of the Dragon. Men grejen är att vi kommer inte, alltså vi är borta ifrån varandra i 3 veckor. Men nu får du göra så här, ni får kolla tillsammans på distans. Ja. Så nu kollar nu kollar vi på det här. Och så ser vi liksom på varsitt håll. Ja. Fast samtidigt. Ja. Mona, har du smörjt in dig? Nej, det har du inte gjort. Vi ses där uppe då. Bye bye. Fasen, jag har världen att få. Jag har ju höga mål och jag fick ju verkligen smaka på det i vinter hur det var och var där uppe. Nu går hon mot fjärde segern. Vilken tävling Elvira Öberg har gjort. Jag vill ju bli bättre. Jag känner att jag har saker jag kan utveckla också. Sen är det ytterst små marginaler nu. Det är väldigt liten skillnad som krävs för att det ska vara jättesuccé till inte jättebra. Så det är klart att jag har höga förväntningar på mig själv utifrån den gångna säsongen. Den här asfalten är så jävla god. Den nya. Men den är inte längre. Flexa skönt. Va? Flexa är lite skönt här. Ja. Det är en tuff situation för Elvira, verkligen. Hon är ung och haft en grym säsong i fjol. Och sen väntar ju alla på henne, så är det. Målet är ju att tävla alla tävlingar för att ge sig en chans och placera sig bra i totala världsgruppen. De aktiva, de är alltid bara missnöjda när det inte funkar. Eftersom för dem är det självklart att... Ja, men vadå? Jag åkte väl upp och bilen stod där uppe, men att det var en viss tidsplanering bakom, det ser jag inte så många. Nu är det 16.30 och nu är det grön ljus. Men den dagen när bilen inte stod där uppe i rätt tid, då kan jag säga. Nu kommer tunneln och den är 1, 2, 3, 4 sekunder långt. 4 sekunder tunneln, planering, 30 minuter. Välkommen! Hur smör det fint, eller? Vi måste vara bäst på det här. Ja, vi har 2 minuter till godo. Mm. Vi har bara... Nu är frågan, är ni bäst eller har tränaren planerat på bästa sätt? Och ni har genomfört det rätt. Alltså, vi åkte in ett bil. Fy fan vad fint det var. Inga bilar, skitfin asfalt. Ja, det var bra. Oh,
man ser genom diopten är ju... Vi har ju flera ringar som ska centreras runt pricken. Men man kan ju inte fokusera på alla delar samtidigt. Jag kommer aldrig veta vars skottet har tagit, men jag kan ju ha en känsla. Det jag ser när jag trycker av, det är om det blir svart eller vitt. Första boomen ser jag, Anna, det är det enda jag ser. Första boomen är där. De andra vet inte. Jag hade min bästa säsong som jag haft någonsin rent skidåkningsmässigt. Jag åkte fortare skidor än vad jag gjort tidigare. Sen var ju skyttet, det kom ju inte upp på den nivån som jag vet att jag kan vara på och som jag har varit på förut. Hanna, skruvade du innan sista ligg? Nej. Du skruvade inget? Det är konstigt att du hamnade där alltså. Ja, men då kan det vara vinden ändå också, för det finns ju skott också. Det är så här sjukt med att de ska tänka bort vinden, att jag liksom bara ska få... Jag är bra skott. Fokusera på dig då. Ja, jo. Men så gör de inte. Nej. I fjol så var vi inte nöjda, absolut inte. Och då, jag tar ju åt mig också, för jag är ju hennes coach där. Och då, jag sa, jag är inte nöjd med mitt jobb. Totalen tycker jag ändå okej. Alltså sex på just det där passet, stressigt. Det är bra mycket bättre än sist, om man förstår. Men det är ju fler. Jo, jag vet. Det är inte nu jag vill ha bäst resultat. Det vill jag ju ha i februari. När vi ska tävla på VM. Fyrtio sekunder, tror jag. Järn sekunder. Jag önskar jag hade farten som Peppa har. Vad fan där. Jag hjälper också. Jag gör som Sebbe annars. Jag får njuta av tiden. Kom igen då! Fyra. Kom igen nu! Oj fan! Jag vet inte, ja. Fem till nu. Nej, alltså jag fick så jävla syra. Oh. Det känns skitbra tills det känns ett helvete. Att den där var så jävla svag, man kommer fan knappt upp och raka armar. Jag såg din eller höger, den var segare att sträcka ut. Martin Ponsiluoma, i mål där! Ponsiluoma kunde defilera till ett silver. Både han och flickvännen Hanna Öberg kan nu konstatera att VM-guldet från i fjol inte var en enstaka lyckträff. OS var ju det stora målet för säsongen och det är jag ju riktigt nöjd med då. Kommer därför med en silvermedalj. Men sen världscupsäsongen där vi egentligen inte alls nöjd med. Den har varit alldeles för ojämn skyttemässigt då. Det var alltid för svajigt och det är ofta sista skyttet som har varit väldigt dåligt när jag haft ett bra läge. Han måste göra mer än 20, ja. Det är gammalt än mer än 20 på det. Ja, det hoppas jag. Och sen mot VM så vill man absolut vara med och fighta som medaljerna. Jag vet att jag också kan vara där om jag höjer skyttet, så det är medaljerna som räknas. Ja, du har den! Nej, jag har ingen. Nej, vi kan inte göra något, så är det. Det är ju väders makt. Det var ju sämre än vad jag trodde. Det har ju gått, alltså det är ju en dryg decimeter sedan igår. Som har... Ja, det var ingen ro. Hur hänger det? Det var ingen bra det. Nej, det var ingen. Nu har det varit lite varmt. Två nätter kan man säga, det inte frysit någonting. Och regnade lite grann idag. Så man ser att snön äts upp ganska snabbt och fort. Speciellt på vallen, det sjunker extremt mycket. Och sen har vi en testtävling på fredag som är väldigt viktig för oss som man vill helst ha perfekt spår. Så vi har lite tidspress och väder utmaningen. Samstök minus. Ja, inte av snäll regn. Det är så sajtig. Ja. Jag tycker mig nog gleich hit på Hesemung. Minus 2, minus 3. Vi har ju två olika väderappar, eller tre. Det är bara... Så det är alltid någon som är, ja, där har vi en minusgrad. Kan vi bara vara trist då? Ja, exakt. Ja, det kommer snö. Nu borde inte behöva regnbyxor, va? Nej, för jag var först här om jag skulle ha regnbyxor eller rövbrödsbyxor. Men sen har jag rövbrödsbyxor. Jag får också starta bilen. Ja. Det är ganska vanligt att det är dåligt före. Men grejen är att det kan ju gärna vara sånt här före på tävling också. Så man måste ju kunna åka tekniskt.
Eller jag hittar liksom en teknik som funkar även när det är löst och blött ute. Sen brukar jag inte fiska, ska jag tillägga. Det är inte så att jag får bilen framkörd varje dag. I det här läget är det viktigaste läget vi har under hela året. För de aktiva också egentligen att visa vad har de lärt sig på träningsåret. Vad kan jag använda nu precis innan världscupen start. Oh, det ser ändå ok ut, va? Nej, jag ser, nej, det gör det inte. Jag ser att det sprutar snö. Jag får se på mitt slagsteg på vägen gå, för det börjar så här gå så jävla trött. Får jag prova, Jo? Ja. Men det borde inte vara så... Det är inte handspriten, tror du då? Har du använt handspriten? Vad hör jag? Mina magasin lite, jag hade ingen olja. Alltså nej, aha, du tog handsprit? Ja, det samma. Men det var smutsigt. Alltså, men jag ser till att hon inte gör så. Jag erbjöd CLP. Nej, men det blir senare. CLP kom till bordet när den hade använt handspriten. Men det var ju klistergrejer på mina magasin, så du tänkte så här att... Klister? Var kommer det ifrån? Ja. Det kan man undra. Det kan man undra. Det är inga problem. Sluta med det. Jag kanske inte är du är för svag. Du orkar inte liksom öppna slutcykeln. Nej, det här är bra. Panga på. Vi byter eftermiddag till jul. Ja. Gör någonting lugnt. Okej. Ja. Det är sista gången hallen är ledigt. Okej. Här kommer det godaste kaffe under hela skidskytteåret. Här måste vi inte med skeden. Kaffemat. Det ska finnas tillräckligt mycket så att en lämmel ska kunna springa över utan att bli blöt om fötterna. Johannes, ja. Nu måste jag lägga ner telefonen. Alltså. Ja, det här gör jag för dig. För mig? Jo, det gör jag för dig. Det här är en procedur med kokkaffe. Lägg ner telefonen. Nu ska vi hitta ett filter här också. Ska vi se då. Det här är bra. Ja, lite sump har vi, men... Ja, men det kan vi... Det får vi leva med. Johannes, smaka. Ja. Vad säger du? Ja, det är fan gott. Ja, det är god kaffe, va? Som det ser ut nu måste vi flytta testracet av till söndag, tycker jag. Ja. Det är för varmt. Jag gillar inte att ändra planer. Det blir mest kris mot mig själv. Du har lärt också. Bli flexibel. Anpassa till svensk kultur. Första skäl idag är att du har kommit till det här eftermiddagspasset. Jag har någon gång missat ett träningspass. Ja. Ser du också på andra sidan spåret har funkat ordentligt, så... Ja, det är 5 i 12, kan man säga.
Men samtidigt är det frågan hur mycket snö de har kvar. Man ser ju till spåret också att det är några bilar som behöver lite extra snö. Så det är en utmaning vi har nu. Där kommer snön, Hagge! Det är bra jävla stor, det är en fiskmaskin. Tjenare! Har du en plats? Jajamän! Innan vi kommer verkligen till tävlingen är det sista dagen av sista lägret från den här säsongen. Väldigt bra jobbat alla. Jag tycker vi har jobbat väldigt bra. Väldigt högt fokus hela vägen. Och vi ska verkligen nu använda. Använda redan imorgon och sen in mot Sverigepremiären. På vallen kan man säga har vi gjort allt vad man kan. Ute på spåret går det inte som är att göra just nu. Vi gör det bästa utav förhållande. Ja, inskjutning 8-8.45. Starta av med 8.50, sen har vi lite lucka här 9.20. Vi är taggat kan jag säga. Alltså. Vi tror det är inte årets viktigaste pass. Årets viktigaste testrace. Bra, kör vi! Yes! En testtävling är lite mer än bara köra hårt. Det är mental fokus, skyttefokus, skidåkning. Lite grann stress, push och slag och sen såklart den resultatlistan. Det är tuff konkurrens, speciellt om man tänker i damlaget. Det är några också utanför laget som har varit jättebra. De vet att de nästa veckorna är väldigt avgörande vart man åker. Men just nu har jag inte den klaraste bilen om uttagningen skulle jag säga. Det är viktigt för åkarna såklart att få de här vibbarna med nummerlappen på tidtagning och att vi trissar upp det, för det här är en viktig tävling. Och vi coacher försöker också liksom visa att det är viktigt för oss också, annars blir det bara, det blir bara halvdan. Så folk. Man lägger längre bak då. Det är svårt att säga. Men därifrån går det ju fint. Ja. Här borde det funka där. Annars är det rätt okej. Okay. Ja, faktiskt. Kan de inte skjuta på det här? Nej, det var det så. Har vi ju problem. Fan, du är stressad alltså. Jag är redo. Ja, har man det man ska ha eller? Ja. Jag vill göra en riktigt bra säsong. Och få ihop skyttebiten på ett bättre sätt. Det handlar ju mycket om tävlingssituation. Jag är väldigt duktig egentligen på precisionsskytte. Men man ska ju få ut det på tävling också. Det var ju min lillebror egentligen som började åka skidor i Hästveje för Borås. Man åkte dit, tränade, och sen duschade man där och så gick man upp till kaféet och så fick man hamburgare och ibland en chokladboll om man var snäll. Och då blev jag lite avundsjuk på det där. Jag ville också ha den hamburgaren och chokladbollen, så då hängde jag också med på träningen och det var egentligen så jag började åka skidor. Fan, jag är inte lika nervös som sist alltså. Nej, konstigt när du krossade sist. Ja, man är nervös att det ska göra att det kommer göra så jävla ont, helt enkelt. Tävlingsscenariot liksom, när man är i tävlingen är ju inte så roligt. Det är mest bara plågsamt och jävligt helt enkelt. Man mår ju piss, men efteråt så mår man så himla bra. Det är ju det är den känslan man vill åt. 3, 2, 1. Ja. 3, 2, 1. Ja. Håll i den på stål. Ja. Så ja. Thank you.
Det är Mira. Fan vad bra. Snyggt jobbat. Novo. Ja, det är fint. Bra. Jag sa jag kommenterade och sa fan kant. Och det var så, nej, det var så nära liksom. Några gram till så hade den kommit. Tre bom och fem tjejer. Nej, det var bra. Det var bra, bra jobbat alltså. That's the winner. Det är det. Jag tror Stina är tvåa. Nej, Skotta är tvåa. Johan. Vad ska det bli? Tre, två, ett, fyra. Och tre, två, ett, fyra. Noll. Nej. Vilken jävla bom det var. Nej. Härligt Jesper. Ja, vad bra. Ja, det var jävligt bra. Det är skönt för dig då. Det kan gå så fort. Ja. Ja, grymt det. 0-0. Ja, det var jävligt bra skytt alltså. Vad gött att få en sån då. Hur var det? Ja. Medium eller? Ja, okej. Det var bra. Ja. Bra! Då tror jag att de andra är lite. 0-0 på Jesper och Lukas. För då för 0-0? Ja. Fan Joppe, det var grymt det där. Riktigt bra. Fan snyggt alltså. Det här är segerskidorna. Fem brudar på start, tre bommar. Ja, det var riktigt lugnt. Jag hade vackra fler bommar än vad vi hade på tanken. Ja. Idag hade vi fokus på damerna. Det känns bra efter den här träningsläget i Idre och känsla är ju positivt om man tittar över hela laget, så att det ska bli spännande att börja på riktigt med Sverigepremiär och sen världscuppremiär i Kontiolahti. Den här helgen är jag ansvarig för vallning för Lima skidskytteklubb och sen är jag ju här som pappa till Stina också då. Tävlingen går i Sverige och det är Sveriges premiär och då åker hon ju för sin klubb. Och då är det ju klubben som ordnar med både fallning och hela den biten med. Jaha, vad har han sagt då? I vallningen? Det är alltid kul att ha sådana här nationella tävlingar. För att det är väl två gånger som min pappa får vara med på tävlingar. Så att jag vet ju att min pappa lever upp jättemycket när han får vara med av alla mina skidor. Det blir som en mysig inramning och en bra start på vinteråret. Alltså, det är kul. Alltså, så här, för när jag bytte till skidor så var det inte självklart vilken klubb jag skulle åka för. I och med att vi inte har någon i Malung som fanns som egentligen både Lima och Mora som var i närheten, men i och med att Johanna fanns i Lima och hon var, ja men Arne och hela den familjen var ju himla välkomnande, så det var ju ändå ett naturligt val att dra sig till Lima SKG. Ja, Arne är ju Johannas pappa då, och han har ju hand om skjutvallen. Jag har ju dålig kunskap om det där, så att det där släpper jag åt de som har hållit på med det. Glömde man det viktigaste, kaffet? Ja. Jag glömde en viktig detalj. Kaffet här måste han kan få ta med det. Jaha, ja, då ska jag ta med mig den. Bra, hej. Frugan kommer med kaffe så det är lugnt. Nu är man redo för en ny dag på Idrefjäll. Tjenare! Ja. Uppvärmningstider stavar nummerlappen. Nummerlappen, den har inte jag. Vem har den? Ingen aning.
faktiskt. Det bör väl mycket håll. Men jag måste ju ha den för att få göra lite vatten på bull, eller? Ja, men jag har inte en susning. Jag ska ringa och fråga. Ja, man tänker ju nästan hela dagligen liksom på ja, hur funkar det nu och så vidare. Har de det bra liksom, sådana saker. Lägger man ner så mycket tid och ger sitt liv åt det här, så då är det klart att man hoppas att det ska gå bra. Nu är det inte jag som sköter uttagningarna, men jag vill jättegärna vara en av dem som får främja till kontraktet. Ja, vi har på hälsidan och damsidan i världscupen 6 platser. Så det innebär att inte alla kan åka såklart. Så vi kommer att ha en del tränare här på plats som kommer att ja, stå ute och filma och se de aktiva. Sen kommer vi ha en del lite inomhus, kontorsjobb och analysera tävlingar efteråt. Och det kommer att vara ett midjobb att kolla på sändningen såklart. Se kanske delar som vi som tränare ute har inte sett. Jag vill se att alla verkligen gör den uttagningen ännu svårare än den redan är. Lite låg, vadå? Det behöver inte se. Annars var plöckrejt mätt i. Gör det bra. Jag är ju från Västerdalarna, bor i Transland. Men har väl egentligen kanske ursprung från Lima. Och ja, ända sedan jag var liten så har vi alltid pratat Lima-mål. Ska du lavera upp lite, Johanna? En upp, en bort då. Ja. Ja, men vi får titta bara och sya. Jag kan inte köra så mycket som helst. Hallå, hallå. Hej. Hallå, hallå. Ja. Ja, nu men kommer inte bin mina. Bra. Hej. Ja, smiter jag då. Jag går och hämtar kaffe här måste bara. Jag möter Anna på den här. Jag kan inte bli bättre till. Hej Anna. Så, nu är det bra. Då, nu är det bra. Ja, du är duktig. Ja. Nu då, kan vi gå vidare i början. Hur dagen rör man? Det är den 12 november. Idre, Dalafjällen är platsen och säsongspremiären av Vinterstudion 2022. Ja, den är här. Jag tog blodtrycket hemma en gång när hon satt på tv och tittade. Det gick bra för henne då. Tänkte jag, Micke ringde, är du nervös? Så var det, nej. Hon skulle se blodtrycksmätande, så då var hon bra långt närmare 200 och 110 undertryck tror jag. Så då var man lite smått nervös. Har du startat tävlingen? Sen är det på väg upp i alla fall. Ser du kurva igen så kommer du igen. Då är jag ju nästan bäst i stånd. Ja. Eller hur? Ja. Stina Nilsson, landslagsstina, har 136 och killar Jonasson 137. Vad får du ut? Är det riktigt lite getengård här? Heja på Johanna! Heja på! Heja på! Heja på! Nu kommer första åkare in. Banan 3. Riktigt för henne den här idag. En blå. Ta oss in. Sju
loppet tvåa, Stina Nilsson, bäst av alla svenskor. Här tjejerna lägger precis på gränsen att få köra en lite. De imponerar ju. Bra, Johanna! Jobba ända in! Johanna Skottling. Ända in! Jobba fort! Jättebra! Först i mål i damernas SM-premiär. Ja, en fin säsongstart. Fin på de här två gommen i sista stående. Men Johanna Skottling känns ju som hon verkligen är i åkfar. Det gör hon verkligen. Skytte 4 har vi Anna Magnusson till uppgjort. Ja, men då så jättebra. Jag vet inte att se sig på tian igen. Miriam Fast och Estonia. Nora Lindell, Sundsvallsbiatlon. Och Stina Nilsson, Espo Bore. Jag menar, det är liksom så löj så att man inte behöver fasna. Ja, vi tyckte det åker jättebra. Röntgapet har kommit bra. Vad har vi gjort? 0-0. Oj, oj, oj. Ja, hon ska vara jättefin stå och säga det. Nej, jag är på! Det går jättebra! Kanoner! Mycket bra på vallen så här långt i den här tävlingen. Nu blåser det lite mer. Nu blåser det mer. Bör vara ganska trött. Tvekar också lite på första skott. Det är en bom. Andra är också en bom. Nej, det faller igenom här för Stina Nilsson. Matilda Johansson är igång med sitt skytte nu. Kan gå för ner dit. Sätter hon rätta skott? Det är bra. Det är nästan raka träff på Matilda Johansson. Matilda Johansson. Kul. Jättekul. Ja, Matilda har gjort det fantastiskt bra. Matilda Johansson kör för seger idag. Ja, det gör hon. Kom igen. Där håller hon emot det här i sista skytte. Ja, då vinner hon. Ja, det gör hon. Bra. För till är det som en liten kall start i det här gänget såklart. Det är väldigt tufft att komma in i det här laget. Det gäller att hon verkligen lär sig hela tiden någonting att utveckla. Alla behöver ett år, kanske två år utveckling. Lära sig mycket. Men jag tycker att hon gör det verkligen väldigt bra. Och ja, med den vägen ska vi fortsätta nu mot säsongen. Jag tränar och tävlar mot de bästa i världen, inte bara de bästa i Sverige. Jag skulle vilja säga att alla i damlaget är väl små förebilder för mig. Men ta det hitta. Eller 140. Alltså, det är inte lika högt som jag. Ja, inte det jag har. Nej. Nästan. Veckan innan säsongspremiären var väldigt tuff för mig. Jag valde att åka hem från vårt läger i Idre för att jag hade liksom ingen motivation och vilja till skidskytte. Så jag valde att åka hem till min familj och vara hemma. Jag blev väldigt mentalt trött efter vårt läger i Italien i höstas. Så det gick väldigt upp och ner under hela hösten. Så det kom inte jätteplötsligt, men i Idre på under vårt läger så var det som att bägaren rann över och det gick inte längre. Tilda Johansson sätter andra. Tilda Johansson har 3-3. Tilda Johansson sätter 19-19. Sätter du 20 också här, Tilda Johansson? Hon tvekar fortfarande. Åh, så bra. Snyggt. Killa Johansson sätter alla 20. Titta på klockan. Här kommer Stina Nilsson, Lima. Där är hon i mål. Här kommer Tilda Johansson. Här har hon skjutit 0-0-0-0 och går i mål där. Hon vinner! Thank you.
Grattis till en bra dag på jobbet. Det gör det nog inte så mycket. Är det här motståndet? Jag var tvungen att gå in i skogen och bara ta och grina ett tag efter fjärrhållan. Ja. Ah, kul. Ja, det är bra. På andra plats, Johanna Skåkare, Lima, skidskyttingen. På första plats, Tilda Johansson, Arundsjö. Tjena! Vill du ha det här? Ja. Mina tvällskrider ska få av mig. De är där va? När du klev ur dem. Nej, jag har dem till er. Ja, har jag lagt dem någonstans? Ni klev ur dem, ni klev ur dem där. Ja, men så bra inledning. Jag hör ju SVT-sändningen. De är ju alldeles för nära. Och jag hör också när jag bara, boom där. Man bara, det är nästan lite futs. Ja. Att man får höra hur man har ringer också. Jäkla SVT. Ja. Nu kan vi ta det här. Det är ingenting att skylla på. Men jag blev jävligt... Ni hörde, ni fick med det. Jävla SVT. Ja, jag hörde vad ni sa. Nej, men bra jobbat, Tina. Det var spännande i alla fall. Ja, det var det. Det är trevligt. Jo, då får man en sån här liten god sak. Det här är första finsta. Åh. Också han är bara så här kött när han är på det. När han är en man med alla. Det är en riktigt liten mångjävel. Då tackar vi för idag. Men ska vi åka hem då? Ja, det tror vi. Jag är kul.